igår kväll så trendade Let's all laugh at Chelsea på Twitter. Det är lite hårt, eller? Vad menas? Ja, vad sa du? Nu var du gammal. Låt oss alla skratta åt Chelsea. Ja, love. Okej, okay, love tyckte du sa. Älskar åt Chelsea. Love. Därför love, precis. Ja. Jag menar, ni pratade väl ändå ganska gott om Chelsea förra veckan. Var det här två steg tillbaks? Nej, det var återigen en jämnt bra prestation i 60 minuter. Alltså att West Ham har två mål efter, vad är det, 60 då precis? Är ju helt otroligt. Jag tror inte har de haft tre anfall ens på den matchen så långt. Och det belyser ju bara någonting som jag är lite rädd för, att vi hade problem med Chelsea förra året och pratade ganska lite av. För det var mycket annat som inte fungerade med Chelsea. Men deras otroliga oförmåga, eller deras förmåga säger man väl inte i det fallet, men förmågan att släppa in mål av ingenting, den är ju inte jättepositiv. Och jag tycker att första målet på hörnan, så att ha en zonspelare som går på bollen och missar bollen i en zon, alltså missar bollen. Kostsamt. Det är kostsamt. Och sen så har Gallagher av alla och markerar Gerd. Det är för mig liksom, okay, det är inte ett jättestort namn, men han är ju, finns det någon spelare som är bättre i luften än han är? Vilken monster när han hoppar upp där. Alla hyllar James Ward-Prowse, det ska man göra för hans fotfasta, men alltså, det är mycket jobb kvar för nicka in den där. Det är ju nicka in. Ja. Du kan hitta en miljon spelare som kan slå in den där bollen i samma yta ungefär. Sen att Ward-Prowse kan göra det varje gång, det är ju en annan skillnad, men att däremot nicka på det sättet där, det är... Men de är ju tunga också, de har Zuzek, de har ju en Zuma, eller de har sen Formino och Bonna, de har liksom storlek. Ja, de har ju storlek. Den här greken också ska väl bli klar här nu. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Men... Samaras? Nej. The original Greek. De är tunga på fasta i alla fall. Så det, men då släpper han in en enkel fast situation. De hade en fast precis innan. Och sen så i nästa anfall är ju Disasi. Han började för övrigt andra halvlek riktigt dåligt. Han hade ju felpass först som höll på att bli någonting. Men det är felpassen först man gör som är dålig. Men sen också han, vilket jag tycker är det stora problemet, är hur han hanterar liksom defensiva omställningen sen. Antonio, liksom, när du är som backer i läget, vi har pratat om så många, fläk inte ut det. Om han bara håller upp benen där och springer med honom, så är det skottet framför honom och då tar Sanchez det 10 av 10. Mm. Bara för att han är så klumpig och slänger ut en fot för att blocka någonting och Antonio är smart nog och viker av skottet, så är Sanchez chanslös. Så att det är liksom, felpassen i sig tycker jag är dålig, men det måste man också tillåta sig om man ska spela. Det är det här jag pratar om. Ja. Ska man hålla bollen så måste man våga. Man kommer bli av bollen. Då är det viktigt vad man gör. Det på de tidigare. Kan man hantera de defensiva omställningarna? Och ska man hantera defensiva omställningar, då måste man ju veta vad man gör i sådana lägen. Och det är klart att man kan göra, han kanske vet det och gör fel då. Men för mig är det så här, du får ju faktiskt inte stänga ut, släppa ut benen så här. Ibland kan det komma skott mellan benen för att du inte hinner. Typ Van Dijk med Liverpool, Bournemouth. Van Dijk gör det bättre, men då är det en boll som studsar. Det blir svårare att liksom läsa av allting. Här springer han ju med honom. Han vet precis. Det enda han ska tänka på, eller de saker han ska tänka på. Fäller honom inte, öppnar inte upp skottet bort, skär ner målet. Det är det enda han ska tänka på när han springer ner där. Gör han det så blir det inte mål. Ja, vi måste väl ändå nämna Caicedos inhopp. Jag menar, 1,57 miljarder kronor brittisk transferrekord. Man ska ju inte fastna i det, men det är väl olyckligt ändå. Han kommer in, han vill inte rätt på någonting, orsakar en straff. Ja, rätt på någonting, men han hade tufft. Men ja, sånt som händer. Det är liksom exakt, och det ska man komma vidare från. Men vi pratade ner, vi pratade ner Chelsea. Jag gillar ju Chelseas angrepp sätt här med varje spelare, men att betala så mycket för den där spelaren, det tycker jag, det känns som hål i huvudet. Jag tycker han är bra, men jag tror att han mycket av det han är bra är det serbisverk. Och 1,6 miljarder. Så klart han kommer vara bra där, men det är hål i huvudet. Och då tänker jag på det här inhoppet, det kan hända. Och han tappar bollen en gång, och egentligen han tappar bollen en gång så dåligt. Han orsakar straffen. Sen var han inte bra i övrigt, men liksom, i övrigt var det ju inte så. Liksom, det kan ju hända lite, trots allt. Men Paqueta provocerade honom lite, känns han. De hade någon beef där som gjorde att han typ tappade huvudet lite. Och... Mm. Ja.